见妹妹，你不提意见，这么搞笑，这么搞笑。哈哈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 아예이매매매다해며정말지대야또그다비고미얼까끝이나이쇼에에사르투리즈미르피술데고에아트라소또푸시죠하소바시데헤마다가네엔더야바리누하여베요야쇼푸시다하니디미디미아시디미다시키부르다가네야리타레카피다푸타디데다한저하쇼이쇼오빠유시유야마닝마닝그시다게부르고그시다게부르고마니다야야오야니말소리에따라타오가들어왔다야니는슬슬미미비지스러미인프로어가이스폭나아오빠이스테마슬라하사시짜기기리티피안타니시비와거시고야티예수토마니해요슬로원에가하니라카페Det gjør vi ikke så mye, men jeg er optimist. Ja, visst! God dag, mine damer. God dag. Om ni ursäkter mig, jag sätter mig här i mitt skrivbord för att fortsätta arbeta med min hela uppfinning. Jag ser ni, jag sitter bara där dagen igen och rita och rita. Jag tycker det är lite gulliga. Nej, det är det. Det är vackert! Väl hans en mustasch. Ja, jag tycker du ska vara stolt över din son. Hur märklig han ens var. Ja. Ja, det tycker du, ja. Ja, men jag måste nog dra mig nu. Ja, det låter på. Men tack för fikat, Elsa. Så ses vi på bridgen ikväll. Ja, jag följer med dig. Ja, jag har tagit upp mina kakor. Det är för en dag i verkligen åt. Nej, varsågod, jag vill besvinna på ett uttryck på sticken. Hur titulerar man honom igen? Ers majestät, vår rike statschef, Gustav den femte, Vegura, Mr. G, Gura G, kungen. Kungen blir bra. Hej kungen. Jag skriver till kungen ett mycket delikat ärende. Det är så här att jag har, som ni vet, nyligen börjat konstruera min senaste och mest fulländade uppfinning. Och allt får egentligen vara bra. Men det finns ett litet aber. Jag är rädd för att min uppfinning ska bli stulen och att jag som så många gånger förut kommer att bli snuvad på konfekten. Hoppas att kungen förstår mitt problem och att detta kan diskuteras vidare på Centricorn på lördag. Med vänliga hälsningar, Gustav Dahlén, 21 april 1912, Stockholm. PS. Tennisarmbågen från igår har fortfarande inte lagt sig, men eftersom en man med många bollar i luften är detta inget större bakslag. Eller som jag brukar säga, en ramträff med kungen är bättre än en fullträff på... Gustav, sitter ni på vad det är och pila och pluta med uppfinningar? Tänk på din lillebror Hjalmar! Tänk på honom! Han är ju då bäck och sliter för sin gamla mor. Men du... Ja. Du är 20 år gammal. Mamma, jag är 30 år gammal. Tänk här på din gamla mor. När ska jag bli farmor? När ska jag få höra små fötter och springa ut på halvmattan där hemma? Storlek 17, 18, 19, sig sådär. Men mamma, Hjalmar springer runt som en galning. Gud, du är inte på det. Gör inte det. Han är den enda här i hemmet som får mig känna lite dignitet med vår som kör i min mamma. Kom på mig med en dyken! Kom nu, Gustav Dahlén! Kom hit! Ta tag! Hej, hej! Jo, ni gör det jag vill! Ja, ni har väl klart gillestugan du vill ha, va? Och mjölkat kummen och vattnat blommorna och träffat vid festen. Snart ska ju nog bli farmor. Jo, jajamän! Mamma, jag uppfinner! Och jag har pinnen mitt i detta! Du förstår det här? Vad är det jag? Ge hit din lille bäver! Men vad är det där? Säg! Jag tänkte berätta det för dig. Men mamma, Gustav, hon har fuffes för sig. Ja, så. Jag har inte alls. Det var så att du får veta vad som står det här bredvid. Och så är det. Och Hjalmar, nu
får du faktiskt skärpa dig. Det är någonting hemligt som bara är för mig. Min mun är förseglad, jag säger inte vad det är. Och Hjalmar, hur mycket du än vill veta det. En snillig liten uppfinning och du får inte veta någonting. Och ingen i Sverige får heller veta det. Nu måste faktiskt du förstå att storebror är klokare än dock. Så jag säger inget, nu är det bara så. För mitt i natten kan det ske att jag ska snoka i din ateljé. Och allt vad jag hittar, det får vår mamma se. För om jag inte misstar mig så tror jag blir väldigt sur på dig. Så gör nu det rätta, berätta om din grej. Och Hjalmar, din lager och du bygger bo. Och djur vet vi alla, hör hemma på ett zoo. Så logiskt och tråkigt, så sluta nu att reta mig. Jag vill bara veta, berätta om din grej. Jag måste skaffa ett patent nu medans innehållet är latent. Och just detta brevet, det måste jag få sänt. Men tänk på om min uppfinning är grön och pensig och ser plingeling. Det låtes vara osagt om detta nya ting. Du pillar och du pluttar, hej! Att uppfinna dig är min lilla grej. Vi pillar och pluttar och nu är sången slut. Som aldrig säger hej. Du tror du är smart va, men du kan inte smäga mig. Så fortsätt försöka, och när jag är så säg. Du stör mig som en särskild inget samtal ifrån genetiken. Spänn av dig min fina tandstämning. Du stör mig som en huvudbry, ett taskigt späck som kallas i revin. För trots allt så kommer du alltid vara min bror. Kom igen, snart, va? Vilken match! Tre rakt
igen den gamle fånen. Va? Kungen är ingen fåne. Han är faktiskt en mycket bra tennisspelare. Han slog mig gul och blå igår faktiskt. Tjusen! Killar och brutta som vanligt? Ja. Hur går det med vår uppfinning? Ja, din uppfinning. Jo, den är väldigt bra och snart. Bra! Som din assistent och tillika ekonomiska rådgivare. Samt kvinnokämpe. Så. Jag har fått en akkordet förslag. Sommaren närmar sig med stormsteg och jag är i mitt livsform. Inte för att skryta, men maken till forehand. Har jag då aldrig sett. Inte maken, men flugan! Gustav, hälsa på Ida Lind, Sveriges i särklass bästa tennisspelerska och uppfinnaren av lingon. Det är så här att jag och Henrietta har gjort upp en liten ekonomisk plan vi skulle sätta i verket. Jaha, jag låter det så trevligt, men jag har faktiskt inte tid just nu. Just det, var varför kommer hit så? Alltså, nya tider är i antagande. Nu i år 1912 kommer det i sommar att arrangeras olympiska spel här i Stockholm. Och vi vill att du hjälper oss att finansiera en kvinnosatsning inom tennisen. Men vilka pengar då, Henrietta? Jag går hem och delar säng med min bror. Ja, men det är din uppfinning kommer att ge massvis av pengar. Ja, jag förstår inte hur det här skulle kunna gå till. Vi spelar tennis nästan var minut. På centerkorten våran dag tar slut. Vi tränar mycket, äter nyttig kost. Henry Lloyd och snygg Lacoste. Men runt omkring nu så finns en grej. Det passar inte att vara tjej. Nu vill vi ändra denna gubbkommers. Vi höjer racket, sätter dit i smash. I sommar tjejer ska på boll och racket. OS på stadion, för i noll, ja, vi spelar nog bättre boll. Det ska ni få se. För nu ska servarna gå in och pucken glida i mål. Tennis är en jättebra sport. Vi går på volley, gör en noll, sätter putten i hål. Tennis är en jättebra sport. Bra sport. Wow, wow. Tennis är en jättebra sport. Nu ska vi två förändra denna sport. En sport för alla kön som sig bör. Både Claes och Susanne. Bollkalle är alltid man. Det finns väl tjejer som är bra som han. Men denna satsning visar att vi kan. Behöver pengar så vår dröm blir sann. I sommar tjejer ska få boll på racket. OS på stadion 40-0. Ja, vi spelar nog bättre boll. Det ska ni få se. För nu ska servarna gå in och pucken glida i mål. Tennis är en jättebra sport. Vi går på volley, gör en noll, vi sätter putten i hål. Tennis är en jättebra sport. Tennis är en jättebra sport. Jättebra sport. Tennis är en jättebra sport.
För nu ska servarna gå in och pucken glida i mål. Tennis är en jättebra sport. Vi går på volley, gör en volley, sätter putten i hål. Tennis är en jättebra sport. Tennis är en jättebra sport. Du bor kvar hemma hos mamma.
fram så att det var typiskt dig. Fy fan vad är det uppe i Till jag kan fixa en fräsch etagehållet det om du vill på låt säga. Östermalm eller kanske en madrasserad enrummare på Långholmen. Ja. Jag syns riktigt bra här faktiskt. En lugn och bra arbetsmiljö. Ja men självklart, kul för dig. Jag får ju mig lite grann av min gamla skolas matsal faktiskt. Det var så trång och äcklig att hälsomyndigheten fick slå enskilt. Nej, det låg kaka i mitt kaffe.
Nej, du blir det. Vi måste ju ha ner på stan, träffa lite viktiga personer och checka börsen. Ja, du vet allt det. Men du, Elin, är det okej om hon stannar kvar här ett tag och hjälper dig? Jag har gett dig en massa att göra. Jättebra, Daniel. Hej då, pappa. Hej, hej. Åh, usch, hej, hej, Basile. Pappa! Ytterst märkligt. Det var Hjalmar, min lillebror. Han är riktigt plågad. Ja, jo, jag förstår det. Eller jag menar, jag fattar. Ja, jag är så himla upprörd. Så fort jag uppfyller något tycker jag att någon annan får ära. Min pappa kan vara riktigt elak ibland faktiskt. Åh, nej. Men bli det på honom. Han kan vara lite vars på tjuvakt ibland. Men han snäller inget finne. Så, tänk inte på det nu. Men du har rätt. Här ska jag lipa in för kvinnlig förkättskap. Så löjligt. Haha, hörru Gustav, jag bottar aldrig brevet. Jag var det faktiskt till mamma istället. Gustav, det är sant att du spelar tennis med kungen. Vad var det här? Det gick ju med häftiga. Vad var det? Mamma, du funderar mig. Elin Gustav, inte så andra. Elin Gustav, puss och andra. Jag vill inte ha det. Mamma, Hjalmar har retat mig redan då. Hjalmar! Ingen kom åt dig med dig. Mamma, jag vill inte. Mörkt och kallt och finns på tvärsätt och så kryper upp mina förkassonger och byter mig. Jag är inte mycket att byta på dig, så in med dig. Så ljusa åt mig.
Gustav de Laval. Jag städer donar, men jag lever i alla fall. Så säg mig, varför har jag här då stannat kvar? Ge mig ett svar. När ska jag få nog? Ta mig i kragen och bege mig härifrån. Dagen, äta korv och glass i rom. Spela spelen på min 3G-telefon. Jag vill bli fri. Jag vill bli fri och leva som jag vill. Bli pensionär, bara finnas till. Thank you.
svärtande. Ännu en dags konstant mörkläggande och falskspelande. Ännu en dag i Della Vans tjänst. Så går det när man går på spiken. Ha!
ursäkta mig, lilla fröken Nippertippa, men sa du precis att jag var förbannat ogästrik? Ja, typ att det var precis! Hjälpa ut! Härifrån! Thank you.
kamrat, vi är spikister. Vi skyddar våra kommunister. Rök hasch, kamrat, vi är spikister. Fördomar har inga brister. Har du fått nog av kapitalismen? Vill bara flumma och knarka varje dag. Kom nu då hit och ta dig av spikismen. Det är bara brist på hemslöjd varje dag. Men jag har en kamrat, vi är spikister. Nej, Sluta. Alltså, det här är ju totalt förlegat. Vi tragglar samma gamla fördomar om och om igen. När vi alla vet att Spiken är Lunds bästa gymnasieskola. Ja, så är det. Så är det. Ja, vet jag.
jag brukar säga, mina herrar, vem är jag att skilja på kvinnor och mäns verk? Lantbrorlilla Wall. Jag är plötsligt sugen på något sött. Jag har ingenting lagrat i 20 år. Det är sådär ljungflöttigt med en fin, blommig doft. Nu när du säger det, min dotter, Elin! Det här är min dotter, Elin de la Valle. Det där står min hyfsa, Agda Stein, som fortgäck ställa toaletterna. Precis, den förstår ni nog på SF Svensk Damtid. Där vi kommer få någon lön. Hur som helst, detta är USAs absolut två förlängsta uppfinnare. Eller det vetenskapsmän som de följde av kallar sig. Alexander Graham Bell och Thomas Alva Edison. Bort i väster, över havet, finns ett land av drömmar och visioner. Ifrån ovan fick vi våran frihet. Vi berättar om livet här en sent. FBI, nu blev det skraj. CIA, nära dig. Coca-Cola, vill vi skåla varje dag i USA. Jorden, hit i Norden har vi kommit för att tjäna pengar. Vi är smarta, matte är vårt språk. Vi vill kriga, räkna nu med bråk. NHL varje kväll, NBA, ja det är bra. Vi har miljoner i miljoner varje dag i USA. Jag känner doften utav prärie och av stekflott. 'Cause we're a living the American dream. Tillsammans mot abort och mot allt annat som är bra i USA, i USA. La la la, hey, hey. La la la, hey, hey. La la la, la la la. Coca-Cola vill vi skåla varje dag. La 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 la, vi har hormoner i miljoner varje dag i USA. Känner trycket från min mor och far där hemma. De vill att jag går i samma fotspår som dem. Gymnasieval ska göras, men min far har gjort mitt val. Katedral, katedral. Nu har jag flytt till något nytt. Och nu jag kan bli riktig man. Med mina bröder nere på Söder, vi gör dig trygg nere på bygg. Spikens bredd, här blir du sedd. Vem du än är har vi dig kär. Med våra bröder nere på Söder, vi gör dig trygg nere på bygg. Fast! Vad skämtet!
välgöra att torka på en annan front och inte jävla kul det heller. Ursäkta, ja, vad var jag? Torka, ja. Jag har inte kommit på någonting sedan telefonen. Och Edison, ja, här kommer vi inte ens på glödlampan själv. Vem skal han? Ursäkta, Bell. Tyckte du var så stursk? Hur som helst, Dallavall, jag och Bell hade tänkt att tillsammans ska vi hem och väl prita. Vi behöver en uppfinning som vi kan briljera. Och på den punkten tänkte vi att du kunde hjälpa oss. Mina herrar, vilket sammanträffande. Det ter sig nämligen så att jag, Dallavall, som vanligt har trumf på hand. Och ensam och utfattig ingenjör här i stan har kommit på något jag tror kommer att revolutionera den samtida industrin. Och jag har ritningarna. Men innan jag börjar prata stora affärer, business, hade jag tänkt gå igenom ett par detaljer. Jag sa, ja, jag kommer stå för patentet i fråga. Och ni kommer stå som upphovsmän i den stulna uppfinningen. Detta leder i sin tur till att jag blir rik som ett troll. Och ni, mina herrar, ni får en älskade Nobelpris. Alla blir nöjda och glada. Det enda ni behöver göra, mina herrar, är att skriva på det här väldigt limma kontraktet. Det låter utmärkt. Då ska jag bara ta läsa igenom det här. Tyst nu, Ben. Vad ska vi skriva på? Första sidan längst ner. Sida 3 i mitten. Sida 16 längst ner. Den allra längst bak där i mitten har jag en liten spann. Är det favoritfärg och popgrupp? Det är min kompis bok, om du har det. Men det är ingen grupp. Ja, det är bra. Det är sannolikt nöje att göra affär med den och vann. Visst du det, Edison? Visst du det? Jag garanterar att nöjet är helt på min sida. Nå, vad har vi uppfinningen? Min dotter har all information att behöva. Jag ska gå och hämta henne. Då sitter jag på puddingen då. Puddingen. Ja, just det, ja. Vi sätter den här. Elin! Ja? Så, nu ger du pappa ritningarna som du stal väldigt, väldigt fort. Nej, jag tog faktiskt inte ritningarna. Gustav Dahlén är snäll och god och jag tycker ni ska lämna honom i fred. Säg inte att du har bort kärat ner dig i den förväxta viruset. Han heter faktiskt Gustav! Ja, jag tycker om honom. Han är snäll till skillnad från dig. Unga dam! Om du inte vårdar ditt språk så skickar jag dig till en gymnasieskola i södra Sverige där ingen någonsin kommer att hitta dig! Temperament. Kom hit lilla vildkatta, så ska jag tämja dig! Skyll dig själv, din klåpare! Han behandlar inte en dam på det viset! Nej, hon vet inte sitt eget bästa. Ja, mina herrar, som ni förstår har uppstått ett litet problem. Utsivitsi tankproblem. Yes. Eftersom min dotter verkar vara med i något. Så är det som så då att jag kommer inte ha tillgång till den uppfinning som jag utlovat. Men däremot med det här har inte precis så är det bland annat. Mina herrar, uppfinningen som vi ska stjäla upp. Uppfinnaren som vi ska stjäla uppfinningen ifrån heter Gustav Dahlén. Och så lite mer, Leading Island. Jag fixar med en bil, kar som tar det dit. Och sen när ni väl är där så kan vi ju improvisera fram något. Spela lite banjo och dansa lite så som vi kan göra. Sen så kan vi ju sno lite i den här från Youtube. Tror mig, du är inte speciellt svårt. Han är dummare på tåget sista vagn. Latest wagon of the train. Do we have a deal? En överenskommelse, mina herrar. Ja, alltid. Där blir vinsten från uppfinning fördelas jämnt mellan oss tre. Visst är det så? Det kan bli fint, glömma. Nej, låt gå.
är väl i mina händer, då släpper jag den inte. Ha! Korkar aldrig galen, kommer inte få ett ruddigt öra av vinsten. Jag ska vara ännu mer krona sked. Nej, nu har jag lyssnat på den här konversationen alldeles för länge. Den unge ingenjören måste varnas. Jag ska prata med Elin. Jaha, mina herrar. Hur är det enda jag behöver göra det och ringa efter en bilbel? Har du telefon? Ja, visst. Tjena! Vi är två killar från ett segelsällskap som skulle kunna tänka. Det är dags för vår kung.
Alltid var ihop. Vi
finaste som finns. Jag hoppas ingen annan vet vår hemlighet. Hallå, här är jag. Hej. Oj, det var märkligt. Jag har lärt mig dansa ut i mitt garage. Klippte min mustasch. Gjort mig fin för att träffa dig min underlat. Vill äta mat, låt oss skippa allt bra. Jag ska visa dig min fyr. Jag hoppas inte du blir yr av vårt bestyr. Jag är inte så bra på dansa. Nej, det var ju väldigt fyr faktiskt. Ja, men du är söt i alla Thank you.
ni veta att jag redan diskuterat det med min far. Giftermålet blir av, vare sig du vill det eller ej. Vadå giftermål? Vi ska inte gifta oss. Jo, det ska vi. Det ska bli herr och fru Alva Ellison. Nu ska vi hångla. Nej! Ta bort! Nej! Jag menar då att om vi flyttar cylindern med gasen för maximalt tryck, då kommer allt att lösa sig. Precis så hade jag tänkt. Hej Elin! Kolla vem som kom på besök. Alexander Graham Bell. Och han håller faktiskt på med precis samma uppfinning som jag gör. Jag tog ner mina ritningar som jag tänkte visa honom. Nej, Gustav! Hon är så trevlig. Den unge ingenjören gör entré. Bara lite mig och min fästmö. Mitt i vårt producerande. Men... Elin, här är din fästman! Nej! Jo, så är det! Vi ska gifta oss! I USA! Över min döda kropp! Åh! Syster, livet kan vara möjligt, ganska löjligt utan syn. Blind, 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 blind. Oj, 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 blind, blind, blind. Oj, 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 blind, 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 blind. När jag tog en tur till köket, då det sa den lukta bränt, ville jag bara rekonstruera mitt experiment. Det sa pang ut i mitt öra, som om något trillat ner. Bästa sinnet, rena minnet, för nu ser jag inte mer. Så säg mig, var i synen vänner? Ser du synen vänner? Knivigt och jag har blivit blind, blind, blind. Jag undrar blott, var i synen broder? Ser du synen syster? Livet kan vara möjligt, ganska löjligt utan syn. Blind, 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 blind. En man ska se sin omvärld, kunna skilja gul och blå. Utan synen våra tryden blir ett enda stort vadå. Kan komma klädd i linser, ha ett glasögon fodral. Astigmatiskt och pragmatiskt, det blir dina sinneskval. Så säg mig, var i synen vänner? Ser i synen vänner? Knivigt och jag har blivit blind, blind, blind. Jag undrar blott, var i synen broder? Ser i synen syster? Livet kan vara möjligt, ganska löjligt utan syn. Hur ska jag se ut? Utan syn. Kan man ens stå ut? Utan syn. Jag blir matt. Utan syn. Ständig natt. Utan syn. Ser du mun? Nej, nej, nej. Ser du kin? Nej, nej, nej. Ser du hals? Nej, nej, nej. Jag ser ju inget alls. Ser du hav? Nej, nej, nej. Ser du land? Nej, nej, nej. Ser du vind? Nej. Nej, nej, för jag har blivit blind. Så säg mig, var i synen vänner? Ser i synen vänner? Klivit och jag har blivit blind, blind, blind. Jag undrar blott, var i synen broder? Ser i synen syster? Från denna stunden är ju allt en hägring. Ensam ständigt mörker utan syn. Thank you.
Bom. Bom. Jag blev hungrig mitt i natten. Bom. Väckarklockan slog ni sex. Hon kallade. Bom. Jag vill ha något till mitt vatten. Är det någon som sett ett? Bom, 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 bom. Så säg mig, var är kexet vänner? Ser ni kexet vänner? Tråkigt och ganska tråkigt. Tort, tort, tort. Ja, undrar blott, var är kexet vänner? Ser ni kexet syster? Livet kan vara truligt, ganska smuligt i ett kex. Tort, tort, tort. Tort, tort, tort. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. När jag tog en tur till katten för att titta på revy, var det inte som jag hade tänkt mig och jag ville fly. Det var bara massa buskis, massa trams och massa sex. Och jag undrar, blir det bättre om ni kallar er för kex? Och säg mig, var är kexet vänner? Ser ni kexet vänner? Bråkigt och ganska tråkigt. Tort, tort, tort. Jag undrar blott, var är kexet bror? Ser ni kexet syster? Jo, det kan vara truligt, ganska smuligt med ett kex. Ständigt mörker utan syn. about trouble, what do you mean?
upp hur det tar mig tid att komma hit. Ja. Jag ser ju din son Gustav där borta. Men var är din andra son? Hjalmar, han är inte kommoden. Jag tror med det. Tyst Hjalmar, du kommer ut för jul. Gustav, den är stackaren. Han är blivit blind och sin extremitet. Somliga straffar en kniv i källaren. Det är inte så farligt. Man är väl optimist. Nu kan jag bara gå på blind lite utan att skämmas. Gustav! Jag vet inte. Du kommer att sitta där här oss. Vilka idéer om jag får fråga? Vänta lite nu.
Stanna ner! Hur är det med dig, gamle pojke? Vem är det som talar med mig? Mamma? Känner han inte igen mig? Ja, han är blind. Han är blind och döv. Han är offgarn här. Jasså. Det var så bra. Alla man! Vi har ritningar till uppfinningen. Ritningar, uppfinning? Mamma, vad är jag egentligen? Tyst nu du på lilla Bajs kontor. Har vi spad om kung i barn och res i örat på ett kväll? Vi har på lilla det. Jasså, mina herrar. Ni behagar inte komma nu. Ja, det är inte namn. Dallé har av någon anledning kommit hit för er. Hur som helst har vi blivit och finns ingen anledning till oro. Så! Ge mig ritningarna omedelbart. Har ni dem med er? Självfallet. Allt gick enligt planen och ritningarna har jag här. Du är med mumma tagning. Vi sa väl 50-50. Förlåt mig. Ditt inavlade cowboy helt enkelt. Jag får ritningarna och blir rik som ett tropp. Och du får ditt sablar och väckvis. Inget annat. Så! Nu ger vi inte ritningarna. Annars så tänker jag. Pappa! Ditt odjur! Hur kan du göra så här? Ser du att Gustav är blind? Elin, älskare. Sätt dig ner. Nu kommer du hit, unga dam. Pappa håller på att bli väldigt, väldigt förbannat jävla jätterik här borta. Så nu ska inte du störa mig alls. Nu går du på ditt rum och så kan du väl kamma dina dockor och leka med dina små pons. Du killar inte jag! Nej! Gör inte det dig sånt så gör jag det. Skyllar min kupp på min kollega här så struntar jag blankt i pengarna. Bara på mitt Nobelpris. Här. Föräldrar! Utmärkt. Ritningarna är mina. Jag vinner ännu en gång. Stopp ett tag. Hold your horses. Spelet är inte över än. Hitt ritningar till den prylen som jag inte har en aning om det. Eller $1,000,000 nu. Vad är det som försiggår här egentligen? Herr de la Valle, ni är fortfarande kvar. Hallå? Nej, herr de la Valle har gått för dagen. Var är bara hans syster Astrid och hennes tama lilla hund Torsten. Ah, du är så söd. Jag kommer att klappa. Jag var en pro-nazist.
ta ta. Detta har vi lyckats, så nu säger vi.
Auschwitz 2005, ett hyvens år. Ärade publik, tack så jättemycket för ikväll. Vi skulle vilja tacka våra kära grupper. Och vi vill börja med Ekra-gruppen. Kostymgruppen! PR-gruppen! Festgruppen! Ekonomi, support och IT-gruppen! Svinggruppen! Yeah.